Vilken jävla sniper här. Jag har Spitfire och Wingman! What the fuck, varför landar ingen här för? Nej, det är fan precis. Han är ett! Han är legit ett! Reloading. Hoppa ner. Han dog, han dog. Skallar oss. De är låga, två, en är downad, en är fett låg. En downa. Ett låg bak. Ja, långt bakom. Nej, och till ett! Och till ett! Och till ett! Åh, du var inte död. Han dog, han var ett. Stort. Det var över och sånt. Nej, han är låg! Minst 45 flash. Har du, jappan? Du är i rusha. Ja, nu kan han ju dock gilla. Det var han här! Han dog! Vi sa om honom. Jag har ett. Jag går in i huset. Hej! Jag kommer. En mot. Oh, what the fuck! Jag one tap hans farsa! Här uppe på mig. Går vi finish på mig. Han är self-rissar! Oh my god, jag hinner inte. Ja, den har... Wow, vad händer? What the fuck? Jag har folk på. Där är... Åh, fuck me. Nu får vi klippa dem. De ulta. Da, det är en här borta. Han kommer komma här, tror jag. Ja. På mig. Aha. Du kan nog heala snabbt, tror jag. Gå för fint nu. One second, we got this. Gå upp hit och kua. Vart? Vilket håll? Hitåt, va? Kommer. Jag har ingen mer. Killed an enemy. All good for our objective. Är han på taket eller vad? Tror du? Taking a moment to heal. Bara pusha tillsammans. Bra. Ska bara luta ett sikte. Ej! Det är ett lag här. Säg mitt då. Fuck. Låt han springa upp och baita typ sånt där. Kolla på han nu. Vad fan är de? Där tror jag. Har du den kul? Ja. Ja, de måste se. Ringar till 45 left. Till och en bomba. What the fuck? Den kommer bakom mig. Tog jag vägen? Han kutar ut någonstans.
Är han healad någonstans? Ligger han downad eller? Där borta. Vart var han som var down? Han klättrar upp taket. Klättrar upp på taket. Upp på taket. Vem healar? Ressa någonstans. Jag. Eller jag har rest eller kila. Du är ju fan precis där. Åh, oh, han hämtade en sån här egen grej. Hey! Nej! Mitten huset. Får jag. Det är så fucking bra. Han droppar ner. Tre. Under det. Jag måste ju... Det hade kunnat vara 20 kill game. Tänk dig. Ja, det är ju två lag kvar. Det kan jag få på den då. Kan inte göra det här. Han på. Herre. På mig. Ja. Nej, jag downar från någonstans. Jag menar var. Där borta. Ja, bara skjuta. Försök finisha lite och sånt. Seconds until close. Some hype in the chat. Hello. What the fuck are you guys doing? It's my first. Some hype. Let's go. Come on. Hey, finns det Ark Stars? Let's go. Let's go. Eller? Det är den som gör att du chokar. Tror du? Eller du får free kill på den. Eller alltså, du kan ju få det. Du är safe i huset. Åh! Nej! Och det är ett helt lag alltså, och de är ju safe. Nu måste de börja pusha. Kan de gå där? Lilla puss. Movement. Oj, en bot där. De är nog. Uppe höger. Vad är det uppe på? Borta. En bot. Alltså jag är ju... Det kommer ju bli så jävla öppen här. Jag ska bara kolla. Ah, shit. Ult, ult. En kold röst här. Let's go! Så, det är en vid två. Backa bara. Så har vi. Go! Jag suger! Jag suger! Jag sämst, jag fick 20 bomb i alla fall. Det är det enda jag bryr mig om. Jag är för nervös för att överleva det här. Vad händer? Va? What the fuck hände med dörren? Oh my god. Hallå, vi är det att sikta och skjuta på dem. Inte för... Ja, jag har varit för nervös alltså. 4000 damage också. Tvärtom ser coolare ut tror jag. Sådär ja.